Vi hade kul hela tiden med andra svenska killarna och tjejerna som var där allihopa. Sen till slut när vi skulle gå hem, jag gick till en bort och frågade om tändsticka. Tre killar satt där och sen sa de stick svartskallen härifrån. Hör du, sa rymdemannen, en dag med allvarlig min. Kom Dr. Cosmos, det är någonting jag vill visa dig i rymden. Vi åkte med hans gyllene skepp, han var ovanligt sammanbiten. Hade rymdemannen inte något lurt, i kikaren hette jag Bellman. Rymdemannen stanna motorn, rymden var tyst och det enda som hördes var blippande från rymdeljud. Han sa, nu ska jag berätta, ser du den där planeten där borta? Där finns gröna och gula rymdemän, men de gröna förtrycker de gula och ser ner på dem. De gröna rymdemännen lever i lyx och vältrar sig i lyxiga saker, tvärt emot vad de gula gör. De är nämligen fattiga. En massa tankar susade i mitt huvud på hemvägen. Jag var rejält omtumlad, hur kan man bete sig så? Men plötsligt tänkte jag, herregud, det är ju precis som på jorden. Fast där är det negrer och vita, jag gossar, jag fick mig en tankeställare.